Alla förberedelser och allt sådant är slut på det nu, va? Nu är det nästa sak som väntar, är EM-premiär mot England. Hur går känslorna och tankarna? De är alltid positiva innan en match och innan ett mästerskap. Det är viktigt att man har dem. Som du säger, det är skönt att förberedelserna är över. De har varit intensiva men har gått väldigt, väldigt bra. Så att nu är det dags att någonstans bekänna färg och få se vad förberedelserna kommer att ge, så att säga. Vad blir, kan du peka på några saker som är viktigast just nu från här och fram till matchen imorgon? Just nu handlar det om att bara samla energi, att hitta en lagom anspänningsnivå för spelarna. Vi har följt en rutin som vi har gjort i 2,5 år med att vi har en lättsammare träning idag, att vi har en matchinomgång nu där vi repeterar allt vi har gått igenom. Och sen imorgon är det bara meddelande av startlag och fasta situationer. Och de har haft en bra eftermiddag med ledighet och kommer att få en förmiddag imorgon också med det. Ta bara en lätt promenad och så vidare. Så att nu ska vi inte putta in mera, utan nu är det bara att smälta allting och hitta sin egen nivå av laddning till imorgon. Englands förbundskapten säger på presskonferensen att han har väldigt stor respekt för er. Varför tror du att han har det? Jag tror att han säger det om alla i och för sig, men det är klart att deras inlåsta match mot Island kanske säger att de har det. Jag tror och hoppas att de tycker att vi är ett lag som fungerar ihop, och jag tror att våra resultat emot Spanien och Kroatien har imponerat. Men det är ju ömsesidigt, naturligtvis. Vi har ju en väldigt stor respekt för England också. För er skull, just att ni är obesegrade under en lång, lång tid, det är inte en förlust i kvalet, och senaste tävlingsförlusten för dig är väl i EM 2015 mot just England. Vad betyder det för dig? Det går inte att tänka. Jag går inte att tänka så. Man är så inne i sin bubbla just nu och vad som ska hända till den här matchen och det här mästerskapet. Så att, det är en skön känsla, såklart, att vi har som Sverige och som ledartrojka vunnit ett guld. Vi vet hur det gick till då. Att vi har klarat en svår kvargrupp är en bra plattform att stå på. Men samtidigt allt är historia. Varje match det är den som gäller. Och hur det känns imorgon kväll, det är det vi får ta avsprång ifrån till nästa. England har stor respekt för er. Hur stor respekt har ni för England? Nej, men det har vi såklart. Det är ju en stor nation i fotboll. Tittar man på spelarna, vart de håller hus och vad de tjänar och är värda, så är det ju med det urval de har också. Det är ju alltid en bra fotbollsnation att få gälla som favoriter. Men vi jobbar ju också med att ha en lagom respekt och inte ha för stor, sätta dem på för hög pedestal. Vi vet att vi har slagit England med våra landslag förr i tiden några gånger, ett antal gånger. Och vi vet att vi har som sagt rubbat större länder med det här laget också. Så att man försöker hitta en nivå i det. Men det är självklart att det finns spelare med enorm kapacitet och framförallt enorm speed mot England. Och det blir en nyckel att få reda på dem, helt enkelt. Är det just nyckeln? Kan du lyfta fram någon mer nyckel inför matchen imorgon? Ja, speeden, löpkapaciteten kommer att vara avgörande. Det är det ena. Det andra är att vi klarar att hitta en form i vårt försvarsspel till att börja med. Och det andra är att vi får igång vårt passningsspel som har varit adelsmärke. Då finns det ytor och såra mot England också. Men det måste gå fort och det måste vara rejält och vi får undvika för många bolltapp. Hur svår är den här laguttagningen för dig? Alla laguttagningar tycker jag är ungefär likadana ut. Man har kanske 8 spelare eller 8 positioner som man tycker det här är ganska trygg i. Och sen så är det de 2-3 sista ofta som man funderar på i det längsta. Och det har det varit den här gången också. Och det så det ska vara, tror jag, om man har en trupp med många jämna spelare. Tack så mycket och lycka till. Tack så hemskt mycket.